Teknikföretagen presenterar idag sin konjunkturprognos för 2014. Men låt oss börja med den mer dagsaktuella situationen nu under hösten. Det har gått trögt. Vi har visserligen sett att konjunkturen passerade botten ganska tidigt under 2013. Men under loppet av året så är det i första hand bil- och transportmedelsindustrin som har ökat produktionen i Sverige. Vi har sett en positiv tendens också i maskinindustrin. Men siffrorna för 2013 kommer att bli negativa sammantaget. Vi la en prognos tidigare på minus 2% i produktionen och det kan bli ytterligare lite mer minus sett i hela året. Den här utvecklingen har naturligtvis starkt påverkat exporten. Exporten faller påtagligt i år och här spelar ju också kronan och kronans värde in en hel del. Men tittar vi framåt på 2014 så har vi nu satt rubriken upp ur lågkonjunkturen. Vi tycker vi har goda skäl att se att konjunkturen nu faktiskt rör sig mer i rätt riktning. Det som är förändringen i marknadssituationen är framförallt att Europamarknaden på många håll nu går från att minska till att gå i en mindre ökning. Och här har ju naturligtvis Tyskland och utvecklingen i Tyskland en väldigt stor betydelse. Så vi ser en tydligare riktning framåt, uppåt ur lågkonjunkturen när det gäller Europa. I USA har teknikindustrin redan i år ökat ungefär med 4% och vi räknar med att den ökningen fortsätter nästa år. Kina som växer i helt andra takter växte med 10% i år och vi räknar med att det kan bli åtminstone det och kanske lite till nästa år. Så vi har en riktning på konjunkturen som talar för att vi nu ska kunna öka produktionen och vända de här negativa siffrorna. Alltså för 2013 var det bara bil- och transportmedelsindustrin som för hela året vi räknar med att siffrorna kommer att vara positiva. Under 2014 så tror vi att det här kommer att påverka positivt mer också i andra branscher. Tittar vi på arbetsmarknaden och antalet anställda så kan vi först konstatera att både i år och under 2012 så föll produktionen betydligt mer än antalet anställda. Det vill säga produktiviteten var negativ och det här är en situation som är starkt negativ för företagens lönsamhet och ohållbar under en längre tid. Om vi nu räknar med att produktionen ökar med 4% i år så räknar vi då att vi får ingen ökning i antalet anställda utan det blir oförändrat. Så att då kommer produktiviteten igång. Så att sammanfattningsvis så ser vi nu att från ett trögt läge och inte så långt från den absolut botten i konjunkturen så räknar vi nu med att det rör sig lite tydligare i rätt riktning. Naturligtvis med förbehåll av att det kan hända negativa överraskningar med finansoro, USAs budgetfrågor och så vidare. Men det finns ju också möjligheten att vi kan få en del positiva överraskningar och då kanske inte minst när det gäller utvecklingen i Europa.